Dan pas de knijper je dan. De Thomas Höger knijper. Det som är svängt utåt och kickass-märket över knät. Fast nedre bandet först. Drar åt. Och sen övre bandet. Drar åt. Still. Håller rätt läge. Tar man det vänstra. Så får man till dem, man har på rätt ställe. Så tar man lite plastfolie. Får jag att smitta åt extra hårt. Får man det här smita åt. Följa benens form precis. Så, gå ner knä, står i knästående position. Känner man att de formar till sig ordentligt. Man låter dem sitta på tills de svarnar. Man känner att de sitter åt ordentligt och får bra passform. Men blir man inte nöjd så är det bara att värma upp dem, göra om det igen hur många gånger som helst tills man är helt nöjd. Så, nu är det bara att ta bort plasten. Och mina ProMass knäskyddsike är individuellt anpassade för mig. Om man vill ha extra skydd här vid knät så finns det extra knäplattor som man stoppar i när man öppnar över bandet. Dra upp kardborrefickan här och sen stoppar man ner den här skumgummi. Lägger på plats. Försluter kardborret där. Och drar till. Klart! Innebandybutiken tar innebandyn ett steg till.